Hej och välkomna till Vinvinklat. Myten om champagne, denna ljuvliga och bubblande dryck är många. Ingen annan dryck är omgärdad av ett romantiskt skimmer som på samma sätt. Men vad är det som gör champagne så speciellt och hur står sig champagne idag? Vi har idag med oss Mikael Falkman som är global ambassadör för Tétanger och Erik Duarte Martins som är sommelier. Om vi börjar med dig Mikael, vad är det som gör champagne så speciellt? Ja, det är ju framförallt det man då vanligtvis kallar för terroir. Det är ett unikt vindistrikt. Till att börja med är det världens mest kända vindistrikt. Men det som gör det då utmärkande för att vara det mest berömda och det bästa mousserande vinet, vilket det de facto är framförallt för den norra exponeringen. Där ligger alltså den nordligaste delen utav där man kan odla vin överhuvudtaget. Det skapar en väldigt hög syra. Vi har även en jordmån som är väldigt speciell, som då även medför att man får en mineralitet i vinerna som inte går att finna någon annanstans i hela världen. Sen finns det andra faktorer också, men det är de två viktigaste grejerna, tror jag. Vad säger du, Erik? Du instämmer? Ja, det är absolut. Vad gäller jordmån och terroir och sådär, absolut. Och det är en annan sak som jag tycker gör, det är liksom den känslomässiga kopplingen som människor har till champagne. Att det, ska det firas, då finns det inget alternativ till champagne. Hur skulle du beskriva smakbilden rent generellt för den som inte har provat? Generellt så är syran alltid hög. Det är friska smaker. Champagne måste alltid lagas minst 15 månader syrlat, som man säger, alltså på sin jästfällning efter den andra jäsningen. Och det ger en brödig ton som en del andra viner saknar, till exempel Prosecco och sällan det. En annan sak är ju att det är de tre druvorna som används, och i olika kombinationer så ger det en smakbild som är ganska unik. Det finns vissa områden i USA och i Sydafrika där man gör av samma druvor, men i Europa är det ganska unikt. Hur ser den internationella marknaden ut, Mikael? Ja, vi har ju haft, champagne har ju haft väldigt goda år genom århundraden. Om jag bara backar tillbaka lite historiskt sett, så var det ju en stor hype och succé för champagne i slutet av 1800-talet, Amerika, för inte prata om Ryssland och kosacker och tsaren och så vidare. Sen så hände det ju grejer här med första världskriget, det blev revolution i Ryssland, hela den marknaden kollapsade. Det blev förbudstid i Amerika, vi införde vissa begränsningar i inköp av alkohol i de skandinaviska marknaderna. Så att där var det verkligen bäst på champagnemarknaden under 20-talet och 30-talet och så vidare. Och sen kom ju då naturligtvis andra världskriget, och då dracks det en hel del champagne också, men det var mest tyskarna faktiskt som snodde all champagne där och firade både i framgång och i nederlag, så att säga. Men champagnemarknaden växer ju stadigt. Det är ju en viss begränsad mängd champagne vi kan producera. Vi har i princip 33 500 hektar. Vanligtvis så kan vi få ut 350 miljoner liter utav detta. Och 2013 så 305 miljoner liter såldes det då. Så att det finns lite i källarna. Jag tror att det räknas med att det finns 1,4 miljarder flaskor champagne som ligger i de olika husens källare och lagras. Så det finns fortfarande en kapacitet uppåt att sälja mer. Men, och vi har inte sett den här riktiga boomen utav den asiatiska marknaden som har exploderat på samma sätt som det gjort för Bourgogne och Bordeaux. Så där har vi en bit att komma. Men det ska vi vara lite glada för i övriga världen, så att vi kan behålla lite utav champagnen också. I Sverige har ju champagne blivit väldigt populärt de senaste decennierna. Utan tvekan. Mm. Det är enormt faktiskt. Sverige är den tionde största marknaden för champagne. För Tétanger, som jag representerar, så är det den sjätte största marknaden utav alla i hela världen. Och vi är alltså 10 miljoner människor. Det är helt fantastiskt att vi har gått den utvecklingen till mötes. Vad säger du, Erik? Hur har man märkt detta inom restaurangbranschen? Finns det ett större intresse för olika typer av champagne idag? Ja, det tror jag definitivt. Definitivt så är det så att folk är beredda att betala en bra slant för att dricka en riktigt bra champagne när man firar någonting. Och visst finns det ett ökat intresse av specifika champagner som vi har på vår vinlista och inte finns tillgängliga på glas. Så att det tycker jag definitivt. Det finns champagneklubbar och folk som är väldigt seriösa och sitter och skriver anteckningar. Och
Ja, jag träffade en gång en man som han brukade hade en så här walking kompis. De brukade ta med sig en flaska champagne, så satte de sig på parkbänk när fruarna inte såg, och satt de och doftade i glasen och skrev sina anteckningar och riktigt nördiga. Det är gött att träffa sådana människor, tycker jag. Det finns ju många andra mousserande vintyper som försöker kanske komma i kapp champagne eller kopiera. Hur står sig champagne egentligen idag? Är det inte en mossig dryck längre, eller? Ja, alltså, som jag var inne lite på tidigare, terroiren och regionen är så unik i sig utav de skäl som jag nämnde tidigare. Så att det är svårt att kopiera, va? Framförallt den här syran och mineraliteten. Men att mousserande vin säljs mer och mer. Det säljs över 2 miljarder liter mousserande vin varje år, och det ökar hela tiden. Det tycker jag då, som representerar ett champagnehus, det är ju kanon att folk vänjer sig vid bubblor. Och sen så tror ju jag, med ekonomiska bättre förutsättningar och även att man bygger upp en känsla för smaken, att man kommer alltid hamna i champagne. Och när man väl har hamnat där, då tror inte jag man går tillbaks till Prosecco eller Cava eller någonting. Ingenting negativt om de här regionerna överhuvudtaget. Det är bara det att champagne är unik på det sättet, ur det perspektivet. Erik, champagne är unik. Du håller med? Ja, jag håller helt med. Det finns ju, för att liksom ta några exempel, återigen, Kalifornien och Sydafrika gör ju en del viner som är snarlika, men som Niklas säger, det saknas den här mineraliteten i de vinerna ofta. Och det är väl egentligen bara Sydafrika som jag tycker kan konkurrera på något sätt. Alltså priserna kommer ändå en bra bit upp när det kommer i närheten av champagne, men det blir aldrig riktigt samma kvalitet. Och därför tror jag att det är först när vi ser de här 2 miljarder konsumenterna på östra sidan av planeten, när de kommer börja dricka, då först kanske vi kan egentligen se någon större ökning av andra regioner i våran del av världen. Om vi ser på distriktet Champagne, vad händer där? Vad är det för trender som är inne? Vi pratade lite grann innan här om dosage bland annat. Vad vill ni säga om det? På restaurangsidan har det varit väldigt trendigt att ha väldigt låg dosage under lång tid. Att man pratar om extra brutt. Alltså, för er som inte vet vad dosage är, det är alltså när man tillverkar champagne, så när man degorgerar vinet, alltså tar bort jästfällningen på slutet, så fyller man upp med vin blandat med socker, och det avgör sötetsgraden. Brutt som klass, det är upp till 8-10 gram socker, men en extra brutt, det kan vara 0 gram socker tillsatt i slutändan, så att det blir väldigt, väldigt torrt och stramt. Det har varit populärt, men jag anar att det börjar bli en tillbakagång mot lite mer generös stil. Jag kan ju lägga in en infallsvinkel i det där. Vi har ju haft i huset Tétanger en väldigt stor framgång med just att öka dosagen lite. Vi tog fram för kanske 7-8 år sedan någonting som heter Nocturne, som då namnet kanske antyder lite någonting man ska dricka lite senare på kvällen. Och om vi då pratar generellt om att brutt champagne ligger runt mellan 8 och 11 gram socker per liter, så har vi då gjort en säckchampagne där vi har gått upp till 17 gram liter. Och det låter ju, det är ju nästan dubbelt så mycket, och det låter ju, oj vad sött det här kommer vara, så vidare. Men det är det inte, och det är bland annat utav den anledningen att syran är hög från början. Utan det vi har gjort är att vi har skapat en champagne som lämpar sig att dricka, ja, vilken typ av dygnet som helst. Men när smaklökarna är lite ur balans, vilket de kan vara efter en längre middag med både det ena och det andra, och man kanske till och med har rökt en cigarr kors över taket, så kan det vara skönt att minska ner den här syran lite grann och jobba lite mer med frukten. Och det reglerar man då med att hälla i lite mer socker. Va? Och jag reser ju över hela världen under namnet Tétanger och träffar väldigt mycket människor, och framförallt den genomsnittliga konsumenten, skulle jag vilja påstå, uppskattar den här lilla mera. Jag säger inte söppan, jag säger att vi minskar ner syran lite grann, för att vara lite mer diplomatisk och inte skrämma iväg människor. Så är det den champagne som faktiskt gemene man gillar bäst, faktiskt. Erik, du nämnde här tidigare om LCHF-trenden och att därigenom finns en efterfrågan på champagne. Det är ett möjligt svar på det, tror jag. Att folk är intresserade av att få i sig mindre socker i kosten och i drycken. Men sen, det jag tänkte på det när vi pratade om just säck, och en av de sakerna som jag hör folk prata om ofta, det är jordgubbar och champagne. Och för mig så är jordgubbar och en brutt champagne en katastrofal kombination. Särskilt om man kombinerar med lite crème chantilly, så får du en del sötma också.
Kan Nocturne vara någonting? Ja, alltså, vi får nog utgå ifrån jordgubben till att börja med. När är jordgubben plockad? Alltså, vad i syranivån och sockersötmanivån ligger jordgubben? Men definitivt så är det ju som så att lite mer sötma i champagne brukar ofta matcha jordgubben. Nästan spelar ingen roll vilket stadion den befinner sig i. Så att definitivt. Sen är jordgubbe och champagne är nog en liten sån här skröna på något sätt. Va? De tränar som tusan i Wimbledon varje sommar och så vidare. Och, ja. Vad har vi? Jag bara blir lite törstig här. Är det okej om jag öppnar en flaska? Ja, absolut. Varsågod. Tack så du har. Det är alltid okej att öppna en flaska Comte Champagne. Comte Champagne kan vi bara nämna då. Det är Tétanger's absoluta prestige champagne. Det är det vi jämför oss då med Dom Pérignon och Salon och Cristal och så vidare. Även om vår produktion är väldigt begränsad. Det här är i alla fall en Blanc de Blanc. Det är 100% Chardonnay. Det är bara druvor som kommer ifrån 5 Grand Cru-lägen i Côte de Blanc. Det finns bara 5 Grand Cru-lägen för Chardonnay i Champagne. Och det här är ett mycket spännande vin. Mycket unikt vin i många avseenden. 8 år på gästfällningen. Ja, det är så fint det här så att man blir nästan mållös. Mm, det vattnas som man har nu här uppe. Kan för övrigt informera här att Comte Champagne, det var den första James Bond-champagnen. From Russia with Love så sippade han den här i kanoten. Han låg och hånglade lite där. Han faktiskt ett snör i foten. Den låg nere i floden där för att den skulle få en lagom temperatur. Och anledningen till att James Bond drack Comte Champagne i den här filmen, det var för att Ian Fleming, författaren till James Bond, det var hans favoritchampagne, det var det bästa han visste. Så det finns till och med en scen i filmen där James Bond då, i form av Sean Connery i det här fallet, yttrar orden Tétanger Blanc de Blanc, it's the best champagne in the world but it's not the most famous one. Och vi får se om kanske Tétanger kommer in i James Bond-filmerna här, var det lider. Det står inte och faller med det. Men vi var den första James Bond-champagnen. Så det hade lite kul att berätta, för att det finns så mycket stories i champagne om anekdoter och känsla för regionen och så vidare. Så att, nu vet ni det. Ni kan prova det i tältet bredvid här också. Det för oss onekligen in på ämnet hur man ska dricka champagne. Erik, vad säger du? Temperatur, glas? Jag föredrar att dricka champagnen inte iskall, utan man kan gärna låta den stå utanför ishinken en liten stund och komma upp till 8 grader i alla fall. Tycker jag är en behaglig temperatur. Så här för en fin champagne som den här så ska man, tycker jag, akta sig för att dricka den allt för kall. Jag tycker också att med en ung champagne så kan det vara värt att degorgera, trots att man förlorar en del mos. Så frigör man fler smakämnen genom att dekantera den och få in lite luft i vinet. Degorgera, kan du förklara? Dekantera. alltså dekantera, det är alltså när man häller över vinet till en annan karaff. Som man brukar göra med röda viner. Och det? Det luftar vinet. Du smaksätter mer, du frigör mer smakämnen i vinet. Och med en sån här rum champagne så kan det behövas. Det här är ett stort vin som kommer att utvecklas väl i många år. Det har stor smak nu, men jag tror att det kan vinna lite grann på en större kupa i glaset och att man väljer att dekantera det. Större kupa i glaset, det kan jag definitivt hålla med om. Ett borgonglas för det här unga vinet, för det är ett väldigt ungt vin. Det här vinet kommer vara på sin peak, skulle jag säga, om 10 år. Då är den bäst. Sen kan man säkert spara en ytterligare 30, men varför chansa? Grej kan ju hända på vägen. Men dekantera är väl kanske någonting som jag inte tycker är sådär jättelämpligt med champagne. Det finns hus som förespråkar det. Utan jag tycker väl någonstans, om man nu har ett borgonglas som definitivt är alldeles utmärkt för Comte Champagne, så får du ju en naturlig luftning i det här. Va? För att de här bubblorna, de ska vi ju inte riktigt förstöra heller. Jag menar, det fanns ju vispar för man skulle ta bort de här bubblorna och så vidare. Det är ju hemskt, tycker jag, för att champagne är bubblor. Och i ett högt och smalt glas så färdas bubblorna längre väg då? Ja, och det kanaliserar ju även aromämnena så att man liksom kan stoppa ner sin snok där och få en större koncentration utav dofterna som kommer, absolut. Mikael, du representerar ju ett stort champagne just Tétanger. Med familjeägt också. Det är det. Och
det är ju kanske inte så många hus som är så stora som Tétanger. Tétanger är alltså det sjätte mest exporterade varumärket, eller champagnen, från regionen. Men det enda då familjeägda företaget i bemärkelsen att management, det vill säga presidenten Pierre-Emmanuel Tétanger, sonen Clovis Tétanger som är exportdirektör, och dottern Vitali som är marknadsdirektör, har sitt namn på etiketten. Det är väldigt, väldigt ovanligt. Och vi är ett stort litet hus, brukar jag säga. Vi, förra året så hade vi ett rekordår, vi sålde 5,5 miljoner flaskor. Det går ju att jämföra då med de här lite större konglomeraten som vi var inne lite tidigare på när vi träffades här idag. Det finns ju stora grupperingar som då representerar en mängd stora hus och så vidare. Det är kanske någonting som du ska förklara bättre så att inte jag blir allt för... Ja, du tänker på... Jag tänker på LVMH, Louis Moët Hennessy, som, står för en tredjedel av all champagne, precis, som produceras. Det är Runar och Krug och Dom Pérignon. Runar och Krug, det är Veuve Clicquot, det är Mercier. Ja. Så det är ju många kända namn som finns där naturligtvis. De ligger bakom mycket i den här världen, i dryckesvärlden. Och jag gör ju fantastiskt mycket gott för regionen champagne. Det här är ju som sagt en lyxgrupp. De gör ju väskor och de gör ju andra lyxvaror också. Där champagne är en del i deras portfölj. Men all den energi och budget de har för att marknadsföra regionen, det gagnar ju oss alla som då även säljer annan champagne, så att säga. Så att jag tycker de är mycket, mycket gott för regionen, inget tvekan. Definitivt. Mm. Det har väl funnits en trend med odlarchampagne också? Det har det gjort. Och det är ju ett antal olika förkortningar som man kan hitta på flaskan. NM, CM och RM som står för olika saker. Och Tétanger är en NM, alltså négociant manipulant. Och det som odlarchampagne då står det RM på etiketten. NM i det här fallet, och vi har alltså rätten att köpa och även odla våra egna druvor. Jag sa att vi har 288 hektar, det täcker 50% av vårt behov. Men den benämningen då, det är de större husen som har den här NM-klassificeringen då, så att säga. Hur är det med ekologiskt arbete i regionen? Det försöks väl utvecklas så mycket som möjligt där också, absolut. Men det är ju alltid vissa problem för större hus att göra så stor mängd ekologiskt. För den lilla odlaren med några hektar som kanske gör 5-10 000 flaskor går det jättebra. Men Tétanger gör definitivt ansatser och försök till att utveckla den ekologiska odlingen så mycket det går, absolut. Men det finns problem på vägen, det gör det definitivt. Som i alla distrikt i världen. Va? Det är ett gissel. Det går inte att få 100% av allt vin producerat i världen att vara ekologiskt. Det går inte. Om man nu skulle vilja lagra champagne, hur väl står den sig som lagringsbart vin, Erik? Jag tycker det står sig bra. Jag tycker, så länge man har syran i vinet och en fruktighet som man känner kommer att leva i många år, så tycker man fördel. Man kan lägga även relativt enkla champagne. Tétangers, nu säger jag inte att det är ett enkelt vin, Tétanger brutreserven. Men den tycker jag kan utvecklas positivt i ett antal år i vinkällaren. Och definitivt kontorchampagne, beroende på vad man tycker är trevligt, så 10-20 år alla gånger. Men det man ska komma ihåg också är att ett vin blir inte bättre av att lagras, det förändras bara. Och sen är det upp till en själv vad smaken är, vad den personliga smaken är, var längs resan man tycker är godast. Vad finns det för olika smakpreferenser där? Finns det några huvud... Jag läste någonting om en engelsk stil bland annat. Och... Ja, det är förmodligen torra stilen då kanske. Men sen finns det ju även inbegripet hus som då använder kanske mer Pinot Noir än Chardonnay. Tétanger är ett Chardonnay-hus. Chardonnay tillför elegansen, fräschheten, det feminina. Vilket gör oss då... The light style of champagne, som mina franska kollegor brukar säga. Och här har vi liksom inga fat inblandade heller.
Och vi jobbar nog mera mot fräscha äppeltoner, mycket citrus naturligtvis. Och sen finns det den här andra stilen som är lite mer åt det oxiderade hållet, som jag personligen kan uppskatta emellanåt när jag äter. Då kan jag liksom gärna dricka med fördel den typen av champagne. Men handlar det om att stå och dricka, eller sitta och dricka och ha lite trevligt, så tror jag, eller så vet jag, att jag föredrar den här lite lättare stilen i alla fall. Citrusdrivna. Champagne är ju inte bara en högtidsdryck. Man kombinerar ju allt mer till maträtter och så, Erik. Ja, det klassiska är väl att prata om champagne och skaldjur, men jag tycker att man kan, med beroende på hur stilen, kombinera det med andra maträtter. Kanske till och med våga ta det till en bit kött från grillen. Om det är en kraftigare, en roséchampagne till exempel, tycker jag passar alldeles utmärkt till fågel eller lättare kalvfläsk. Beroende på tillbehör också. Om man har en somrig sallad, kanske lite citron, bara inga tunga såser. Bra kombination. Jag måste ge en liten anknytning till skaldjur, för att jag var på kräftskiva förra året. Det var i Helsingfors av alla ställen, men man käkar kräfter där också. Där drack vi genomgående champagne till kräfterna. Och för en sån som jag, som alltid har haft lite bekymmer det här med den här snapsen, som jag aldrig tyckt varit god överhuvudtaget, så var champagnen en klockren smakbrygga med de här kräftorna. Och just det faktum att man kan dricka det i lite mindre glas också, så blir det som en liten... Som en liten snaps nästan. Som en liten shot här också. Va? Man ska inte vara rädd för det heller, tycker jag. Och grejen är att man kan ju dricka så mycket mer utav det här än om det hade varit en snaps. Va? Och man blir bara lycklig och glad. Och ja, sen har ju, alltså champagne har ju många andra effekter också. Presidenten för Tétanger, Pierre-Emmanuel Tétanger, han har ju på fullaste allvar i en intervju i Decanter faktiskt hävdat att det största hotet mot champagne generellt, det är Viagra. För han då anser att, jag vet inte om ni har känt det själva någon gång, men när man dricker champagne, man blir inte bara väldigt lycklig, man känner sig lite snyggare. Och det har då effekter även på vissa organ som man kan tänkas behöva när man då ska bedriva lite älskog. Så att jag håller med honom om det här. Det är ingen tvekan om den saken. Har du förresten, förlåt att jag avbryter det här nu. Ingen fara. Det kom ju en studie även ifrån universitetet i Reading förra året, där man då konstaterade en annan sak. Man har alltså tagit möss, en del möss här, en del möss där. De här mössen här, de fick motsvarande 3 glas champagne i veckan. Under den här tidsstudien så kunde man då konstatera att de mössen som hade fått motsvarande 3 glas champagne i veckan kunde utföra uppgifter på ett mycket bättre sätt än de stackars mössen som inte har fått någon champagne överhuvudtaget. Vi pratar alltså om att det stimulerar minnet. Det gör att helt enkelt så kan det förhindra lite demens och så vidare. Och jag har ju min egen tolkning på det här. Jag tycker ju 3 glas i veckan, vad är det? Vi ska ha en flaska om dagen, i alla fall 3 flaskor i veckan. För då blir man lite champagne, man blir lite gladare. Man behöver inte stoppa i sig en massa piller för huvudvärk, för att känna sig lite bättre och så vidare. Champagne, det räcker, det räcker. Mycket intressant tycker jag. Håller du med, Erik? Definitivt. Jag läste förordet till, vad heter han nu, Christie's... vinansvarige, han skriver i boken att han dricker med moderation vin till varje måltid varje dag, och inklusive då apelsinjuice som han toppar upp och livar upp med lite champagne till frukost, för att han tycker att det inte bara är bra för ens hälsa utan för ens livs civiliserade nöjen. Ja. Och det tycker jag, det kan man, ja, nu kanske inte jag väljer att dricka champagne med apelsinjuice till frukost, men ett litet glas vin om dagen här och där, och gärna champagne, det tycker jag definitivt hör till livets civiliserade nöjen. Hur ser framtiden ut för champagne? Kommer vi dricka champagne om 50-100 år också? Absolut. Absolut. Och då har vi förmodligen inte... Då kommer det ta slut varje år. Jag pratade om det faktum att vi maxkapaciteten är nu 350 miljoner liter. 2013 sålde vi 305 miljoner liter. Det kommer påverka mycket här med Asiens utveckling. Och även då människor i den traditionella världen, eller europeiska världen ska vi säga, som även kommer hitta till champagne i större utsträckning. Finns det inte en risk för spekulation där? Att man ser detsamma som man har sett i vad gäller vissa viner i Bordeaux till exempel? Självklart, visst är det så. Men det handlar
vilken handelsvara som helst spekuleras det i, om den är tillräckligt håsad och tillräckligt berömd och populär och så vidare. Så att det är ingenting man kan göra åt det, tror jag. Utan, men det kanske kan vara en liten fingervisning om att, jag menar, köp på en lite schysst champagne nu. Gärna årgångschampagne då, som man kan lagra. Och korka upp den när priserna har stuckit iväg och det knappt finns någon champagne kvar att köpa. Överdriver jag lite här nu, men ja, nej, men det är ju en reell risk att när marknaden i öst öppnar upp sig för den här typen av dryck, så kan det helt plötsligt på några år, som det blev med Bordeaux, bli väldigt mycket dyrare. Så att drick champagne medan den här chansen. Det är... Vi var inne lite grann på som kuriosa med flaskkoder och sånt där man kan tyda. Går det att utläsa några hemligheter från etiketterna? Ja, många företag brukar ha olika lottnummer på flaskorna som, om man har kunskapen om vad de betyder, kan utläsa till exempel degageringsdatum eller vilken basårgång det är och så vidare. Och du berättade om ett spännande projekt. Ja, men vi har sedan ett år tillbaka på alla våra flaskor vi gör, förutom de här då, satt QR-koder där man då kan scanna av, och då får du alltså information om basåren, du får vilka druvor det är i förhållande i procent, du får information om vilka basår det är. Här har vi en sån här QR-kod på Tétanger Brut Reserve då. Så att det är ju också för att tillmötesgå det intresset som finns ute bland konsumenter. Det är ju inte för vem som helst. Alla är ju inte intresserade av att veta allt det här, va? Men för de som vill verkligen veta, så är jag jätteglad att i huset jag representerar, Tétanger, att vi har insett att det här är ju ingenting som vi behöver fuska med heller, för att vi gör allting by the book. Vi låter till exempel Brut Reserv ligga mellan 3 och 4 år, lite beroende på vilken tid på året den degorgeras. Vi har 40% Chardonnay, väldigt hög andel Chardonnay. Och då äger hälften utav alla krus som vi plockar druvor ifrån. Så att för vår del, och just det här att det finns ett intresse, och vi struntar i den här mystiken, för att det har varit ett litet motstånd i regionen att folk ska inte få veta allt för mycket, va? Men samtidigt så ökar ju kunskapsnivån hos människor, inte minst här i Sverige. Vi har flest andel sommelierer per capita i hela världen, som ett exempel då, om vi pratar Sverige, va? Så ska vi inte hindra folk som är intresserade att få reda på allt de vill. Champagne är ju omskrivet och omsjunget på många sätt. Det finns några klassiska citat där, och ett favorit. Det finns ju hur många som helst. Ja. Men in success you deserve it, in defeat you need it, sa Churchill. Har ni några favorit? Nu sa du Churchill där, han har ju sagt en annan bra grej. The problem with half a bottle of champagne is when you finished it, you want the other half. You can go on and on. Erik? Ja, jag vet, det är en av mina idoler i Stockholm. Jobbar på vinbaren här på Gondolen. Han brukar väl säga att en magnumflaska champagne är perfekt när man är två och den ena kör. Ja, och med de vackra orden så tackar vi Mikael Falkman från Tétanger och Erik Duarte Martins som är sommelier. Vinvinklat är snart tillbaka med ett nytt spännande avsnitt. Tack och hej.